Jag är så fascinerad över själva den här skira blomstängen. Alltså den här enorma blomman. Den här enormt vackra blomman som blommar så kort tid och bara faller ner. Jag är jättefascinerad av just vallmoblomman. Det här är då en förmultnad vallmoknopp. En knopp som låg på komposten där på koloniträdgården. Och den här tycker jag väldigt mycket om. Det är så för att det var egentligen ett misstag att det blev ett hål i den. Men om man tittar in där och ser ljuset som strillar ner i hålet, så har du den här nästan sammetslena svarta ytan där inne. Och sen mot den här glaserade blanka ytan. Jag tycker det är fint. Färgtoner, rytmer, klanger, tystnad mellan toner, inspirerad av Jan Johanssons musik. Det som jag lockas utav, det är egentligen mellanrummet. Och mellanrummet handlar om ett möte mellan mig och det jag ser. På Åskarsanden så finns det en strand, och stranden har varit mitt lekområde mellan hav och land. Och jag har forskat en hel del kring leken och lekens betydelse i den skapade verksamhet. Och inom arkitekturen, konsten, språket, musiken, så finns det ett mellanrum eller en paus. Om det inte fanns en paus, så skulle inte musiken funka. I språket måste det finnas ett mellanrum, och inte minst i relationen mellan två personer. Och jag söker inte upp motiven, utan de kommer till mig. Sen när jag väl har sett dem, det är klart att jag besöker dem igen. Varför målar du? Frågar du mig. Varför inte? Det är mitt tredje modersmål. En vandringsgröna. En färgad berättelse med mörka toner och ljus humor. Den här sandbilden, den kallar jag för fjädrar, för den råkade ligga då. Vackra fjädrar från fåglar. Det finns ju rätt mycket fåglar ute på norra delen av sanden. En del, de ser en navel i det här. Andra ser andra saker. Kanske ett mörker försvinner i en tunnel där. Men det är alltså inte. Det är naturligtvis lite större i verkligheten, men... Men annars så är det fotograferat direkt på plats. Snäckor och stenar och stränder, det betyder också jättemycket för mig. Jag älskar att gå på stränder, plocka stenar, det har jag alltid gjort. Så det betyder mycket. Och inspirerade mig till det här. Ja, det där är väl armar som sträcks uppåt mot himlen. Och det kan väl vara en... Det svartvita
kan ju också vara en ytterlighet i kontrasten mellan liv och död, uppåt mot himlen, längtan efter någonting, vad vet jag.